42, 21 i januari imorgon började det snöa och det fortsatte hela dagen. Snötäckets tjocklek i centimeter var 20, som gick där tider då, tjockleken då. 20 adderar med 2x, där x är tiden räknat i timmar från klockan 12, så den här x är tiden. Så, beräkna och tolka uttryckets värde när x är lika med 4, så har vi 20 adderar med 2 multiplicerar med 4, så har vi 20 adderar med 8, så har vi 28. Och det här pratar vi om tjockleken i centimeter. Så jag skriver jag centimeter där. Då ska vi tolka då. Så klockan, vad blir det? 16.00. Då är det tjockleken är 20. Snö är tjockleken. Tjugoåtta centimeter.